Ska bli intressant, det blir väldigt lugnt. Oj, oj, krukan är snyggt. Tar en gold exp upp till höger. Väldigt smart, har lite särglings utplacerade. Det här kan bli väldigt intressant, men eftersom nu kommer han gå med talet, så då måste krukan ha någonting som kontrar det. Kanske ser lite hydrauliskt där. Han har redan uppdaterat, eller håller på att uppgradera attacken för att få lite bättre damage på sina metaller, som ger inte sådär jättemycket skada. Så då är det alltid bra att bara slänga på lite extra. Jag vet att krukan gillar ju att gå hydraulisk, så vi får se om han gör det. Och håller på med sin lär nu, ganska sent man faktiskt. Ingen Infestors Pit än så länge ifrån agenten, så det kanske inte blir någon riktig Broodlord än. Vi ser att krugan har ofantligt mycket med pengar, och nu börjar han röra sig utåt. Ska han gå upp kanske? Det tycker jag verkligen att han ska göra, för då har han värsta övertaget här med sina ganska många roaches. Han kan nog plocka en hel del, behöver kanske lite mer backup av sina surglings. Men han går faktiskt upp med sina roaches. Oh, det här gillar ju faktiskt agenten egentligen. Han ser att det är en bara massa roaches. Han backar bakåt och han anfaller faktiskt en som inte slåss. Det var lite konstigt. Det gick på en Spire som inte alls... Spire klarar som inte alls var aktiv. Vill försöka få ut någonting utav de här och ställer sig längst bort för att plocka lite drones så att han kan få någonting utav det här. Han leder ju ofantligt mycket ekonomiskt sett. Skulle kunna puppa ut en jäkla massa gubbar. Men nu kommer då trakasseringen ifrån agent Tangent som kommer flyga runt och ja... Äga mappen helt. Mappen helt enkelt. Kartan totalt. Se om man börjar röra sig ut sig alldeles strax här. Lite mer Banelings. Ja, ska vi se. Har ett svar här med Sporecrawlers lite här och var. Hela 5 stycken här. Har han någon här? Ja, här har han också en. Kanske lite överreklamerat där på just... Oj. Här är det en ensam Sörgling som går till attack alldeles själv. Och där upptäcker krukan det lite sent där faktiskt. Och den här kommer nog bli ganska utsatt. Här kommer då Banelingsen inrullandes. Och det här är ganska bra. Det var ju ändå bara 6 stycken drones där. Så det kanske var lite väl mycket. Oh, här ser vi, då missar vi då när han flyger in med muttas för att göra det lite jobbigt för krukan. Man har så mycket pengar, krukan. Du borde bygga lite mer. Satsa på några queens i runt dina hatcheries och injekta så att du kan få upp lite mer larvas. Så du kan larva runt och bygga lite gubbar. Det här känns ju som att du kanske inte riktigt... kommer att klara av i slutändan, men han håller en ganska bra försvar, så vi får se hur det går. Rör sig ut och tar här, söker efter flera baser. Han vet ju att krukan älskar att göra baser överallt, och det ser vi här. Nej, det var agent Tangent, förlåt mig. Han har dock inte upptäckt den här basen än, som är borta till höger. Tror fortfarande att han ligger på 3 baser, och det är ett ganska bra tecken för krukan att han inte har upptäckt guldbasen. Han har minat här ganska bra, bygger dock inte några fler drones här borta. Kanske börjar bli lite väl mycket för makron att hålla koll på. Se en level 2 attack där också, vill kunna ge extra mycket skada. Har inte gått på någon som helst armor. Och vi ser fortfarande dessa roaches från krukan. Han måste ju ha någonting som kan plocka ner luften. Åh, kommer bli helt plockad från fel sida. Men han väljer att vända tillbaka. Krukan, jag tror det är dags nu. Nu har agenten inte gått om i drones också. Ja, och fortfarande ingen Baneling speed på krukans Banelings. Det är ganska lätt att klicka här borta. Och han har faktiskt råd med 150 i för sig. Skulle han slösa en hel del på gasen där. Men ja. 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 Han börjar bygga upp lite mer drones här. Och har börjat använda larvas från denna hatchery. Tycker jag kan slänga upp en queen här också. Och det är bra att han inte försöker deffa den här än, för den är ju faktiskt inte upptäckt. Frågan är, kommer inte agenten att flyga dit någon gång? Åh, han kommer med metallisk och kommer perfekt där mot roaches. Det är ju en sån skön kombination där för agenten att ha metallisk endast mot roaches. Så det är inte en kombination, det är snarare en solo raid fullt utav metallisk, fast de är i plural för de är flera stycken. Så att solo var ju också lite fel. Så jag får ta tillbaks det helt enkelt. Mycket overlords här som står och döljer sikten. Kanske kan vara bra, gömmer lite på sporecrawlers där. Eller så vill han inte flyga ut med dem alldeles för långt för att förlora dem mot metallisk. För det är det man vill göra också.
åka runt och trakassera så mycket man bara kan. Se om han kommer pusha på här. Han kommer nog gå på andra basen. Han har tillräckligt, tredje basen. Han har tillräckligt mycket med metallisk. Skulle lätt klara av det här om han bara går in. Det går fort. Eftersom han har två, snart uppe i level 2 damage också, så kommer han kunna plocka den här basen ganska fort. Och jag förstår faktiskt inte varför krukan inte har byggt upp hydraulis. Jo, där kommer hon. Förlåt mig. Jag har missat. Bygger hydraulis. Och eftersom det är highway creep hela vägen upp till hans bas, så kan det straffa sig lite för agentangent. Som fortsätter med sin metallisk. Dock har han den här basen, så han ska inte vara allt för orolig. Dock var det skönt med en hatchery där. Ska se om agentangent kanske... Ja, plockar en overlord. Kanske om han svänger upp här så... Ja, det gör han. Han kommer att avslöja. Han vet exakt att krukan har guldet och han har haft det väldigt, väldigt, väldigt länge. Kanske inte vet hur länge han har haft det, men nu när han märker det så vet krukan att nu måste jag börja röra ut mig. Jag måste göra någonting. Jag måste upp och bara kötta i hans bas. För det tror jag att han kommer kunna göra ganska bra, för krukan har ganska mycket markenheter och hydraulis som kommer backa upp när muttrarna kommer. Men de är många och jag tycker inte han har tillräckligt mycket med hydraulisk. Han har ganska mycket med attack där också. Han måste vända sig om nu och vara med på metalliskarna som kommer. Nej, han kommer inte klara det där alls. Åh, och försvann som en härlig soldag i Sverige under midsommar. Krukan kommer dock skynda sig igenom i Roaches, för de tål förbannat mycket. Och frågan inte om det blir ett litet base race, så kommer ju krukan att vinna ganska rejält och plocka spine precis det han ska göra, för agentagenten har inte tänkt att överge sin... snyggt! Han har ingen overseer eller, så han kan ju krypa ner och kosa lite i marken. Men krukan... Ja, transfuse på den där, snyggt. Går ner och lägger sig lite. Får bort metalliskan där eftersom de har en liten attack rally. Men han kommer inte få ner något mer. Dock så tycker jag faktiskt, krukan här har faktiskt ett ganska bra övertag nu, eftersom ekonomin är ganska störd för agentangent. Ska kolla lite snabbt. Jag tar tillbaka, han har ganska bra ekonomi. Just det, glömde bort den här basen här uppe. Och har sina metaller som gör så ont. Han måste ha så mycket metaller just nu. Så nu har han gjort sitt lilla ska man säga, försök här och ta sig in. Lyckades inte med det. Borde stå stilla nu en stund, chilla lite, bygga upp lite hydraulisk. För de här metalliskarna kommer att äta upp hela hans bas ganska enkelt. Speciellt nu. Tre stycken sporecrawlers kommer inte säga till så mycket. Det är bara larvigt. Nu flyger han med sig lite långt in där. Kanske kommer kunna plocka en hel del metallisk. Men jag tror faktiskt att det här kommer kunna plocka dem ganska lätt, sporecrawlers. Men kanske får en XL här, eftersom han flög in i mitten utav smeten. Och nu börjar då agentangents. Nu blir agentangents tur här att försöka utrota basen så mycket. Jag kommer gå på Road Warren där, smart. Oj, vi har samtidigt en attack här från krukan. Han kommer vilja få ett litet base trade här kanske. Ett base race snarare. Undrar vem som vinner då. Jag tror faktiskt att agentangent har en ganska skön fördel. Nej, han flyger hemåt istället, för han vet att han kommer lätt kunna plocka alla de här hydrauliskarna om han bara fortsätter upp. Han har mycket, mycket pengar. Han kommer kunna bygga ifrån väldigt många baser. Från hur många metalliska har han? Han har hela 35 stycken mot 11 små hydraulisk. Har han för upgrades på mig? Han har ju 2-1, så att kommer ta bort den där två uppgraderingen ganska skönt. Måste vara med här i matchen och försöker fly. Aj. Skulle nog sett att han försökte rikta ner dem där och skjuta ner dem istället. Vi är uppe på 24 minuter och krukan är nu bara ner på en boss. Ser vi att typ sporecrawlers hoppar upp. Vet inte riktigt varför. Gil kanske placerar dem lite bättre, för nu kommer de här. Kommer missa precis. Det är så viktigt, den här lilla delen av hans bas. Gå på Evolution Chamber. Smart, men det går så fort nu. Han har så många metalliska, han har hela 35 stycken. Har du 35 stycken hydraulisk kanske du kan säga till någonting om det här, men det känns som att agentangent kommer vinna. Han har så mycket pengar, 3500. Jag kan bygga upp en till bas, kan faktiskt ta guldet här nere. Kan bygga upp lite där. Krukan är instängd på en bas. Det ser inte ut som att han kommer kunna komma ut härifrån. Han bygger heller ingen. Vi måste börja från början bygga en spawning pool. Sen måste han bygga hydraulisk den igen, för den blev ju ihjälskjuten där utav metalliskinen.
Bra spel av agentagent. Härlig samlingar av overlords. Har lite fackmöte. Jävligt förbannade på hur det ser ut här i framtiden för krukans del. Mm. Jag förstår inte alls varför han inte bara flyger rakt in. Han kanske vill ha en safe win här. Oh! Manor Hatchery vill att krukan bara ska lämna gamet. Men krukan har sagt att om du ska döda mig så får du fan flyga in och offra några hydraulisk, eller säga metallisk. Ligger på 23 supply krukan. Du har 154 mot det. Flyg bara in nu och avgör det här, tycker jag. Ja, det är ju, han kan i princip bara flyga in och det är det han kommer göra nu. Och där lämnar krukan. Inget snack. Var lite nära där för krukan att han kunde vinna matchen. Och det är mestadels för att agentagenten gick mentaliskt ganska hårt. Hade kanske skulle switchat upp till hydraulisk lite snabbare där och bara pumpa hydraulisk. Försöka fånga in dem där mentaliskt, men de är jobbiga när de svävar omkring och tänker på annat. Vi går in på match 2, eller var det bara en match? Det vet jag faktiskt inte. Dags att hoppa ut här och Killan tackar för sig.